ny avsnitt av Car Explorers här. Jag har precis hoppat ur den här bilen och haft mina laps på banan här i Las Vegas. Fick köra 5 laps på banan här med en Lamborghini STO här. Underbar bil, min drömbil som jag fick äntligen uppleva på banan. Det här ansiktet, den här smilen som ni ser, det talar allt tror jag. Vi har en $350 000 bil här, bakhjulsdriven, fyrhjulsdrivning, kolfiber överallt. Den är superbantad viktmässigt mot vanliga Huracan. En molnvinge där bak som ni kan se. Och mycket mer downforce än vanliga Huracan har. Ni undrar säkert varför just Lamborghini är drömbilen. Jag tror det går hela vägen tillbaka till tonåren när jag spelade Need for Speed 3 och förälskade mig i den gula Lamborghini Diablo SV. Nu sitter jag i den moderna lillebror med en V10 istället för en V12 som Diablo hade. Huracan STO är istället den mest banorienterade versionen av Huracan. Men nog om detta. Låt oss lyssna på det magiska ljudet från V10 under mina varv på banan. Där ni får se hur det ser ut både från förarstolen men även utifrån. I don't like this corner. No one does. So you have to stay wide, just so that way you use up the whole track because you paid for it. Middle, stay left, eyes right, now turn. Stay right, brake, turn here, eyes up, connect all the greens and accelerate. Brake, shift down, look left, off the brake, turn more. Point the car right side, accelerate. Go. Stay left. Shift. Shift. Brake. Shift down. Off the brake. So stable during braking too. Yes, so really. Everything's good. Everything. Yeah. Accelerate. Now tiny brake. Shift down. Hey, there you go. Finished. That's intense. It is a very intense car, It's but that's very intense, like. that's but- why it's my favorite. Yeah, it's really intense, but it's so nimble and it's like braking, and so you're flying like in the corners. It's so fast. Mm-hmm. But yeah, there's a lot of downforce in this car. Yeah, and that's with the downforce set to maximum, Yeah. and that you're still doing 130 into the corner, miles an Yeah. hour. Yeah. Ja, då sitter vi här inne i bilen. Och ja, interiörmässigt. Vi har en sportig ratt här som är platt i botten här. Vi har paddlarna som är jättestora i aluminium här. Och de rör sig inte på när man svänger med ratten. Vi har väldigt mycket kolfiber här. Ni kan se bakom mig. Hela dörren i kolfiber. Såklart har vi inga handtag, men vi har tyget här för att öppna dörren och spara några gram av vikten. Kolfiberventiler här som finns framför mig. Och så har vi de här sportiga Jetfighter-aktiga knapparna här för att dra ner rutorna, höja och sänka nosen här med liftsystemet, stänga av ESC och stänga av start-stopp-funktionaliteten. Så har vi infotainmentsystemet här som är tyvärr just nu av. Och såklart har vi start- och stoppknappen här som ser ut som i andra Lamborghini-bilarna, som är tagen från en Jetfighter nästan. Så att man kan lyfta på den här och trycka start här för att starta bilen.
Vi har såklart även knapparna här för att få växellåda, så vi kan trycka på i reverse, park eller välja manuellt läge för växellåda. Låt oss sammanfatta upplevelsen. Som ni kan se i videon har jag varit otroligt nöjd med den. Huracan STO överträffade verkligen mina förväntningar med sin rå karaktär och det fantastiska ljudet som dånade precis bakom mitt öra. De 5 varv jag körde gick alldeles för fort. Man önskar alltid att man kunde fortsätta lite till. Jag kan dock inte låta bli att tänka på hur mycket mer potential bilen har. Om jag hade varit mer erfaren på banan hade jag kunnat pusha bilen ännu hårdare och verkligen utforska dess gränser.